Fru talman! Att vi står här idag för att ta bort den så kallade karenstiden för ID-kontrollerna är tack vare Sverigedemokraterna. Det finns inget annat sätt att säga det på. Och jag ska i detta anförande förklara varför. Innan jag går in på det i kronologisk ordning kan jag väl också tillägga att detta ärende och denna debatt är ett alldeles utmärkt exempel på de sju andra partiernas oförmåga till analys av verkligheten. Jag har varit inne på den oförmågan i flera anföranden på senare tid och nu får jag återigen en anledning till det. Jimmy Åkesson, han sa i partiledardebatten här om veckan: välkommen till verkligheten. Och det måste man väl säga är väldigt passande ordval från oss sverigedemokrater till er andra. För vi har sett den verkligheten i decennier nu. Medan ni under samma tid har skapat och eldat på den katastrofala utveckling som hade sin kulmen förra hösten. Ni gemensamt, vänstern och högern, rödgröna alliansen, samma andas barn. För det här är det enkla faktumet. Inget annat parti förutom SD ville ta bort karenstiden. Visst, M, KD och Liberalerna la ett förslag om att ta bort den. Men jag kommer alldeles strax till varför det inte räddade dem. Så fru talman, vad är det som har hänt? 9 december lämnar regeringen lagförslaget till Sveriges riksdag. Därefter fick riksdagsledamöterna lämna ändringsförslag på det, vilket alla gjorde utom de två regeringspartierna. Centerpartiet och Vänsterpartiet ville sin vana trogen ha öppna gränser och yrkade avslag. De andra partierna hade lite olika förslag, samtliga i mildrande riktning, varav en gemensam reservation med då M, KD och L, som jag kommenterar alldeles strax. Sverigedemokraterna, vi hade också ändringsförslag. Till skillnad från de andra så var våra förslag samtliga i skärpande riktning. Och sen så kom då ärendet upp till debatt i den här kammaren, det var den 17 december. Och i likhet med ändringsförslagen från alla andra partier så kom debatten också handla om hur lagen kan mildras eller hur man får passa sig så att den inte används för mycket och vad nu kan vara. Samtidigt då som regeringen står för att svara den karenstid de nu gått med på att ta bort. Att det blir ju rätt humoristiskt. Och Moderaterna, de sa här att de har varit mot karenstiden i enlighet med den reservation de hade med Kristdemokraterna och Liberalerna. Och det finns ett problem i det resonemanget, ett ganska stort problem faktiskt. Ni ville samtidigt att lagen skulle upphöra den 21 juni, om 13 dagar från nu. Det var det KD, M och L sa i sin reservation. Och det är inte så konstigt att man vill ta bort en karenstid när man samtidigt vill ta bort lagen. Eller hur? Vad ska man med karenstiden då till? Då kanske Moderaterna hävdar att de ville ha att de här besluten för att förlänga karenstiden de skulle ta i 30 dagars sjok. Och därför vill de inte ha en karenstid på 2 veckor var 30:e dag. Visst, det kan man hävda. Men faktum är ju fortfarande att ni vill ta bort lagen. Så om 13 dagar så skulle du stått utan en lag om Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna fick bestämma. Så det finns inte så mycket att rädda i den diskussionen, eller hur? Frågan till de här tre partierna är ju: vill ni fortfarande att lagen tas bort om 13 dagar från nu? Ni har chans att ta replik på mig här och berätta det i så fall. Fru talman, för att sammanfatta detta hade vi alltså 7 partier i denna kammare som antingen 1. Inte ville ha några ID-kontroller alls, V och C. 2. Ville att ID-kontrollerna skulle tas bort om 13 dagar från nu, M eller KD. Eller som ville ha en totalt obegriplig, oförsvarlig och oförståelig karenstid i 2 veckor, S och MP. Men efter allt det här så röstades ändå förslaget igenom så som regeringen lagt det med den här karenstiden. Och vi sverigedemokrater, vi tyckte då att det var helt galet att sluta med ID-kontrollerna under 2 veckor i sommar. Så den 17 mars så väckte vi ett så kallat utskottsinitiativ i justitieutskottet om att ta bort karenstiden som står angiven i paragraf 6. Veckan efter, eftersom frågan bordlades, kom då Morgan Johansson till utskottet, justitieministern, för att ge information om karenstiden. Men på det här mötet då den 17 mars så aviserade ändå alla partier, vi skulle rösta om det veckan efter, att de inte tänkte stödja det. Och det intressanta är att en halvtimme efter att alla aviserade att de inte tänkte stödja att ta bort karenstiden, då gick Moderaterna ut i media och sa att de oroade sig över karenstiden. Också rätt roligt om man säger så. Så, när Morgan Johansson kom till utskottet den 22 mars, då frågade jag honom hur regeringen, hur Socialdemokraterna och Miljöpartiet framförallt,
kan motivera den här karenstiden. Och vilket svar fick jag då? Jag fick bara ett svar. Jag har inte fått något annat svar sedan dess av någon faktiskt. Jo, det var för att kunna utvärdera lagen, sa Morgan Johansson. Och det är ett förbluffande svar, för det är rent pladder. Om vi funderar lite på vad det skulle innebära. Vad är det som gör att ID-kontrollanter, ungefär 70 mil söder från Stockholm, måste lämna sina poster och gränsen vind för våg för att Sveriges regering här uppe i Stockholm ska kunna utvärdera den? Det är knappast Ygeman, Morgan Johansson eller Löfven som står och kontrollerar ID-handlingar, eller hur? Menar regeringen verkligen att de inte har förmåga att utvärdera lagen utan att gränserna är helt öppna igen? I repliken som vi hörde nyss från Socialdemokraterna så sa hon att man har utvärderat lagen kontinuerligt. Ljög regeringen då för oss innan? Ljög Morgan Johansson för oss på justitieutskottet? Herr talman, det är ärligt talat en av de dumma påståenden jag har hört. Och när nu tas bort, menar regeringen att ni inte kan utvärdera lagen nu? Eftersom inte vi kommer ha någon karenstid i sommar. Är den omöjlig att utvärdera nu? Det svaret skulle du vilja ha från Socialdemokraterna. Så, den 22 mars, precis efter Morgan Johansson har varit i utskottet och motiverat karenstiden med att man behöver utvärdera lagen, så röstade utskottet om Sverigedemokraternas förslag. Och alla röstade nej, inklusive Moderaterna. Men vi Sverigedemokraterna, vi gav oss inte. Vi lyfte frågan igen till mötet den 14 april. Och eftersom utskottet, när det gäller Sverigedemokraterna idag, anser att en fråga ska bordläggas. När de la sitt eget förslag, då behövde det inte bordläggas. Så att man behandlar olika partier olika i justitieutskottet också. Men då bordlades den, och så röstade de den 21 april. Och föga förvånande så röstade alla andra partier nej till vårt förslag om att ta bort karenstiden. Fru talman, det kanske blir rörigt med alla datum, men fram till och med 21 april hade alltså samtliga partier tre gånger om antingen röstat för att behålla karenstiden eller att ta bort lagen helt. Det skedde 17 december, 22 mars och 21 april. Och nu, fru talman, är det när det blir roligt på riktigt. För vad händer exakt 7 dagar efter att de andra 7 partierna för tredje gången röstat nej? Helt plötsligt har alla, förutom Centerpartiet och Vänsterpartiet, ändrat sig. Fantastiskt. På sammanträdet den 28 april så kommer alltså Socialdemokraterna, Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna och Miljöpartiet med exakt samma förslag som Sverigedemokraterna lagt 3 gånger tidigare, senast 7 dagar innan. Jag ska läsa upp SDs förslag, sen ska jag läsa upp det förslag som presenteras av de andra partierna den 28 april. Så här lät vårt förslag 3 gånger om. Det lagförslag som regeringen kom med i höstas om särskilda åtgärder vid allvarlig fara för den allmänna ordningen eller den inre säkerheten i landet har flera brister. En av dem är karenstiden på 2 veckor enligt paragraf 6. Jag vill att utskottet väcker ett initiativ om att den paragrafen ska strykas och att tidsplanen blir sådan att lagen ändras innan den planerade karenstiden träder in. Slutcitat. Det här var alltså det de andra röstade nej till 3 gånger. Och sen så kom de med ett eget förslag. Och de låtsas givetvis att de har kommit på det helt själva. Som att de tidigare runderna med Sverigedemokraterna inte existerat. Och då skrev de i sitt förslag, de här 5 partierna. Och jag citerar. 1. Att snarast återkomma till utskottet med beslutsunderlag i syfte att stryka paragraf 6. För den här lagen. Den paragraf som innehåller bestämmelser om karenstid om 2 veckor. Och 2. Att uppdatera den tidiga tidsplanen hur detta underlag kan processas i riksdagen i syfte att beslutas av riksdagens kammare före sommaruppehållet. Slutcitat. Närmast identiskt förslag. Men när vi sa det 3 gånger om, då passar det inte. Och fru talman, det roliga slutar inte här. Moderaternas motivering till varför de inte röstade för SDs förslag var att regeringen kommer kunna hantera det, de har tid och bla bla bla. Men när nu frågan behandlas så är det inte regeringen som gör det, utan det är riksdagen. Och nu är motiveringen att regeringen inte hinner göra det. Nu går snabbare att göra det genom riksdagen. Rätt intressant. Faktum är det här. Riksdagen gör det av en anledning. Att regeringen har målat in sig i så många hörn att man tappat räkningen. På grund av Sverigedemokraternas påtryckningar i frågan. Som vi har fått svart på vitt i protokoll. Så har det visat att inget parti vill göra någonting åt saken. I en frågestund, i en officiell frågestund. Den 14 april i Sveriges riksdag fick jag också Ygeman att säga att regeringen inte tänker ta bort karenstiden. Så behåller man masken lättast. Ja, men låt riksdagen göra det. Det skulle bli för uppenbart för regeringen fick backa nu eftersom de i 6 månader nästan bedyrat att karenstiden behövs. Det gick till och med så långt
Så att inrikesministern helt plötsligt säger att det inte är hans eller Morgan Johanssons fråga. Istället hänvisar han i frågestunden till infrastrukturminister Anna Johansson. Men vänta lite nu. Om det var Anna Johanssons fråga, om det var en infrastrukturfråga, varför var det vi i justitieutskottet som behandlade frågan då? Kan de förklara det? Och varför var det då Morgan Johansson som kom till utskottet och redogjorde för lagen? Och varför var det då Ygeman som tog otaliga intervjuer i Sveriges Radio den 20 januari där han förklarade att de ska utvärdera lagen? Att det var Ygeman som diskuterade med Danmarks justitieminister frågan. Varför var det Ygeman och inte Anna Johansson som stod på Folk och Försvar och sa att vi införde ID-kontroller, inte ID-kontroller för att jävlas, som han sa? Om det nu inte var justitieutskottet eller Ygeman eller Johanssons fråga, varför var då Ygeman ute i SVT och kommenterade på lagrådets yttrande om den här lagen att, citat, situationen är akut och regeringen måste kunna agera? Herr talman, fru talman, detta är en efterhandskonstruktion från Anders Ygeman och från regeringen där man försöker distansera sig från det misslyckande han och Morgan Johansson stått för. Genom att försöka skjuta frågan till en annan minister försöker man undvika den pinsamma situationen att man haft fel. Jättefel. Men Anders Ygeman, Morgan Johansson och hela regeringen hade fel. Det hade även Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna, och det har fortfarande Vänsterpartiet och Centerpartiet. Det finns bara ett parti med heden behåll i den här kammaren. Det enda parti som direkt såg vad som behövde göras och föreslog och argumenterade för precis detta. Och de fem partier som nu ändrar sig gör det av en enkel anledning. Eftersom SD tryckt på i frågan och tre gånger om fick det svart på vitt att ingen annan ville ta bort karenstiden, så vågar inte ni stå där med skägget i brevlådan ifall någonting skulle hända den här karenstiden. Ifall våra gränser skulle bli översvämmade av invandring som vi såg i höstas. För vad skulle ni säga då? Att ni inte visste? Att ni inte kunde förutse igen? Nej, det skulle bli svårt om inte omöjligt eftersom SD hade gjort det så uppenbart för er. När vi nu röstar om detta lagförslag så är det ett sverigedemokratiskt lagförslag ni röstar på, eller lagändring ska jag säga. Formulerat som vi formulerade redan i december. Vi är mycket nöjda att vi fått med oss så många partier som nu genomför ett sverigedemokratiskt förslag till punkt och pricka. Men mitt långa anförande handlar alltså huvudsakligen om det jag sa i början. De andra partiernas närmast totala oförmåga att förstå och analysera verkligheten omkring dem. Det är den här oförmågan som har lett oss in i otaliga haveri, massinvandring till exempel. Att vårt försvar totalt kör till botten. Den oförmågan som har börjat för en poliskår som inte kan eller vill göra vad som krävs. Att vi kommer in i ett EU till exempel, energipolitiken, ta nästan valfri fråga. Och jag kan inte för mitt liv förstå hur partier som misslyckas inte under en dag, eller en vecka, eller ett år i en eller flera frågor, utan stora, tunga frågor under årtionden kan åtnyttja något som helst förtroende av svenska folket. Det är någonting jag måste försöka lära mig att förstå mig på. Denna gången så lyckades ni undvika ytterligare en fadäs. För denna gången så var vi här i SD för att berätta vad som behövdes. Och kanske, kan man hoppas, är det ett litet tecken på tillnyktring. Ett tips inför framtiden är att lyssna på oss nu, så slipper ni lyssna på oss sen. Med det sagt, fru talman, så yrkar bifall till betänkandet. Det är alltid kul att se SD-politik bli verklighet i denna kammare. Välkommen till verkligheten, som Jimmy Åkesson sa. Tack för det. Och på Kent Ekeroths anförande har replik begärts av Beatrice Ask, Moderaterna, och Helene Pettersson i Stockaryd, Socialdemokraterna. Varsågod, Beatrice Ask. Fru talman, man kanske inte ska vara förvånad, men idag tycker jag att Kent Ekeroth har varit ovanligt självgod och konspiratorisk. Vi har vant oss i kammaren vid att Sverigedemokraterna ständigt hävdar att allt egentligen hade varit bättre om man hade gjort som SD har sagt, och egentligen så hakar alla på vad Sverigedemokraterna säger. Jag skulle vilja påstå att det är Sverigedemokraterna som har lite svårt att ta in verkligheten och hur politik fungerar. Det handlar om att räkna ihop en majoritet. Det handlar om att förslag i Sveriges riksdag ska vara väl beredda. Det handlar om att säkerställa att regeringen tar sitt ansvar som regeringen har och att inte riksdagen tar kortet ifrån dem. Det handlar också om att hålla sig till fakta.
När det gäller frågan om karenstid så är det så att Moderaternas förslag inte innehöll någon karenstid. Det är också så att vi ville ha en tillfällig lag av det skälet att vi ville ge regeringen möjlighet att ta fram ett bättre förslag eftersom det var ganska hafsigt gjort från början. Det fanns alltså ett skäl. Det innebar ju inte att vi tänkte oss att vi inte skulle ha en lagstiftning, utan det var ju att det skulle se ut annorlunda än vad det kanske gjorde. Sen blir det då ett beslut i Sveriges riksdag som innehåller den här konstiga konstruktionen som vi då uppenbarligen är överens om att den är konstig. Och då handlar det faktiskt om att försöka se på vilket sätt man kan ta itu med det problemet. Och jag vill gärna påstå att en viktig poäng var när vi faktiskt besökte Malmö och diskuterade i sak de olika problem som man såg där. Utspel hade vi ju sett lite överallt. Men då fick vi klart för oss att man var väldigt oroad från flera myndigheter. Och då fanns det skäl att gå tillbaka och kalla Morgan Johansson till utskottet. Och det är riktigt att vi var tydliga då med vad vi skulle göra. Så kom inte med efterhandskonstruktioner där du försöker påstå att vi står för något vi inte står för. Tack för det. Fru talman. Kent Ekeroth, varsågod. Fru talman, jag ska läsa från den gemensamma reservation som bland annat Moderaterna står bakom. Och motiveringen till varför ni ville att lagen skulle upphöra 21 juni. Och det var inte för att ni ville tvinga regeringen att göra någonting bättre. För det kan man göra till tillkännagivande eller någonting annat. Så här skriver ni i reservation. Citat. Lagen ger också regeringen möjlighet att vidta långtgående åtgärder. Det är viktigt att dessa möjligheter inte används i större omfattning än vad som är nödvändigt. Lagen bör därför ha mer begränsad giltighetstid än vad regeringen föreslår. Vi föreslår att lagen upphör att gälla den 21 juni 2016. Så det var inte med oro för att så här, det var ett havsverk eller vad nu kan vara. Det var med oro för att ni var rädda för att regeringen får för långtgående åtgärder. Det var alltså en liberal inställning till det här förslaget som gjorde att ni ville ta bort lagen om 13 dagar. Det var därför ni lade det. Det skriver ni i er egen reservation. Det är inte vi som gör efterhandskonstruktion. Som tur är så finns allt det här nedskrivet svart på vitt. Och ja, det var därför. Och ärligt talat, ta fram bättre förslag. Är det så man gör? Vi avvecklar alla lagar som vi tyckte otillräckliga för att tvinga regeringen att komma med någonting annat. Istället för att, som vi gör nu, som Sverigedemokraterna bad om, tre gånger om, själva ändrade. Det är mycket uppenbart, mycket effektivare än att hota regeringen att lagen går ut och vi hoppas att ni har vett nog att införa en ny lag med, som skulle vara bättre på något sätt. Hur skulle lagtexten se annorlunda ut för att det skulle passa Moderaterna? Uppenbarligen har haft ganska bra effekt. Vad är det som behövs liksom? Och det här argumentet med att det tar så lång tid för att regeringen ska göra det. Det tog inte så lång tid för regeringen att lägga det här lagförslaget. Eller för den delen från det att propositionen kom till att den gick igenom. Så inget av de argumenten håller. Och det står svart på vitt varför ni gjorde det. Ni ville ta bort lagen 13 dagar från nu så skulle det stått utan den ifall ni fick bestämma. Som tur var så tryckte vi på i frågan så nu står vi här och gör rätt beslut. Tack för det. Beatrice Ask, Moderaterna, varsågod. Fru talman, det är kanske lite förmätet men jag vet vad vi moderater tyckte och tycker. Och jag vet skälen bakom och jag vet argumentationen. Tekniken i det politiska arbetet för att få fram ett bättre berett förslag kan vara det vi valde, även om det då uppenbarligen inte är något som passat Sverigedemokraterna. Men faktum kvarstår. Vi tyckte att det var viktigt att regeringen fick ta sitt ansvar fullt ut. Vi förde en diskussion om de problem vi såg och vi hittade en samsyn. Och då hade propositionstiden gått ut, men vi kunde ändå leverera och vi såg till att säkra det. Man måste alltid räkna ihop en majoritet, man måste få stabilitet i förslag och man måste se till att rätta till saker. Det är inte exakt som vi hade velat ha det kanske, men det här blir bättre och det är det viktiga, det är det som är verkligheten. Och det tycker jag är det väsentliga med politik. Inte att stå och hitta på historier om hur det har varit eller vem som har gjort vad, utan att faktiskt lösa praktiska problem. Och vi har ingen anledning
från svensk riksdag att i onödan serva människosmugglare i vart fall. Och det är det vi sätter stopp för med den förändring som nu görs. Och sen får man följa upp det hela. Och det är viktigt, det var viktigt från början, det är fortsatt viktigt att den här lagen används utifrån de kriterier som är uppställda. Det ska vara proportionerligt, det ska finnas en bedömning som gör att det handlar om en allvarlig situation och risker som man hanterar. Och det är också någonting som finns kvar i denna. Så jag tycker att det förslaget blir bättre i den här delen. Jag kan dela uppfattningen att det var väldigt rörigt om vem som tar ansvar för vad. Men det är ju också en sak Sverigedemokraterna måste lära sig. Regeringen beslutar alltid kollektivt. Fel statsråd kan vara ute och prata om en fråga därför man är alltid ansvarig för hela regeringspolitiken. Det är också en sån sak som man måste lära sig. Tack för det. Kent Ekeroth, slutreplik, varsågod. Fru talman, Beatrice Ask säger att hela regeringen kollektivt ansvarigt. Ja, det är rätt. Men varför är det så då att Anders Ygeman står i riksdagens frågestund och skiljer från sig? Om han har gemensamt ansvar. När han säger till mig att det är inte min fråga, det är Anna Johanssons fråga. Då bryter han mot det Beatrice Ask sa. Så oavsett hur man vrider och vänder på det så blir det fel. Att det här tillvägagångssättet, fantastiska tillvägagångssättet, att man vill säga upp en lag för att man påstår att regeringen ska komma tillbaka till något bättre, att det inte passar SD. För det första så stämmer det inte, det kan vi läsa oss till. Det var inte det som var motiveringen. Och för det andra så var det så att SDs politik gick igenom till punkt och pricka, exakt som det skulle bli. För att ingen vill stå med skägget i brevlådan när vi får 10 000 om dagen eller om veckan, i veckan igen. Och Beatrice Ask ondgör sig lite över att jag höll ett anförande som mer eller mindre var, gick ut på vad var det vi sa anförande. Men jag menar att det är extremt relevant att veta vem som gjort vad, när och hur. För att jag försöker inte övertyga er här inne, det har jag gett upp för länge sedan. Jag försöker övertyga alla de som tittar på det här på tv eller på YouTube lite senare. Och de ska veta vem som gjorde den korrekta analysen från början. Precis som vi gjorde om invandringspolitiken eller kriminalpolitiken eller EU som det snart kommer uppdagas. För att väljarnas förtroende måste ju baseras på att politiker på något sätt har en förmåga att kunna förutse verkligheten och göra en korrekt analys av den. Och när vi har gjort det då under 6 månader och folk har ständigt har förnekat det, då är det relevant för väljarna som vi vänder oss till att veta vem som sa vad, när. Inte att under galgen göra någonting för man inte vill stå där när saker och ting går snett. Och inte minst när det gäller regeringen som minister efter minister bedyrar att karenstiden behövs för att utvärdera lagen. Och sen så tar de bort karenstiden nu. Jag hoppas att vi får höra en motivering till det. Men det finns så många fel och så många hörn har målat in sig under ett halvårs tid så att folk förtjänar veta hur det gick till. Hur ska de annars kunna avgöra vem de ska rösta på? Tack. Tack för det. Då var detta replikskiftet avslutat och ordet går till Helene Petersson i Stockaryd, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Ja, jag tycker jag gav en hel del svar i de andra replikskiftena på både den ena och den andra av Kent Ekeroths fråga här. Men min fråga till Kent Ekeroth, alltså lägger Sverigedemokraterna någon gång en proportionalitetsaspekt i sina funderingar, sina analyser? Att det finns en verklighet som bara inte är svart och vit, som inte är ja eller nej. Utan det finns olika argument för vad som kan väga över åt det ena förslaget och det andra förslaget. Det här med maktfördelning tycker jag är jätteviktigt. Att det är riksdagen som beslutar, men det är regeringen som verkställer. Det är inte meningen att riksdagen ska ta över det arbete som regeringen gör. I detta fallet så har vi tagit ett initiativ och i samråd med regeringen. Och det var också att det var en tidsaspekt i det här. Hur skulle vi på bästa sätt hinna få det här att fungera? Regeringen har ett ansvar att göra en helhetsbedömning. Regeringen har ett ansvar att följa en fråga, ett beslut som de har tagit. Hur blir det? Vad händer? Får det effekt? Vad säger de olika myndigheterna? Vad säger de olika transportörerna? Vad är det för... vad blir det för, vad händer med de besluten vi tar? Och det är just det regeringen har gjort hela våren. Man har inte utvärderat, man har följt upp. Man har kontinuerligt följt frågan. Men i detta förslaget
som nu ligger, när vi i samråd med regeringen har sagt ja, men det är bra att vi plockar bort den här karenstiden, så följer det också att det ska vara en ordentlig utvärdering i höst och därför kortas lagen, beslutet på lagen. Tack för det. Tack. Kent Ekeroth, Sverigedemokraterna, varsågod. För att tala om Helene Petterssons anförande håller ju inte. För att hon sa det här är typiskt politikersnack. Hon sa så här, man har inte utvärderat, man har följt upp. Ja, men vad kul att du byter ut orden. Precis som att det skulle hjälpa. Och om man tänker på kronologin här, så var det så att karenstiden inträdde nu sommar. Och när då Morgan Johansson, Anders Ygeman och alla andra bedyrar att vi behöver karenstiden för att vi ska utvärdera lagen, om det nu ska ske höst, ja, vad är karenstiden till för då? Då ska de fastkontlanterna och allting ta ledigt där nere för att vad? Anders Ygeman och company ska kunna utvärdera lagen här uppe i Stockholm. Jag har fortfarande inte fått det förklarat. Och det var den enda motiveringen som Morgan Johansson sa i utskottet. Enda motiveringen. Jag fick ingenting annat från någon annan. Och jag har inte hört något till dagsdatum. Vad var poängen med karenstiden? Kan någon förklara det för mig? Vad var poängen med den? Alltså varför behövs den? Kan man inte utvärdera lagen utan att ha karenstiden? Kan man inte följa upp lagen utan att ha karenstiden? Det finns inget rim och reson att ha det. Och det är därför vi står här idag och tar bort den. Det är exakt därför. Och när Helene Pettersson pratar om gör vi någonsin en popularitetsbedömning? Ja, det gör vi. Och i det här fallet så ligger vi så långt under den så att det finns inte. Vi vill ha permanenta ID-kontroller. Vi vill ha permanenta gränskontroller. Vi tycker inte man ska försöka asyl vid gränsen eller i Sverige när man kommer från Danmark. Var flyr man från? Röd pölse? Vad är det man flyr från? De har ingen rättighet att söka asyl om man kommer till säkra länder och asylshoppa sig in i vägen i Sverige. Ja, kan du svara på frågan nu? Vad var poängen med karenstiden? Varför behövdes den? Och varför sa regeringsföreträdare att de behöver karenstiden för att kunna utvärdera lagen? Tack. Tack för det. Helene Petersson i Stockaryd, varsågod. Tack. Ja, att Sverigedemokraterna vill ha kontinuerliga och permanenta både ID-kontroller och inre gränskontroller och gränskontroller överhuvudtaget, det är ju ett ganska känt ställningstagande, men det är ju också att ni inte vill ha varken Schengensamarbetet eller att vi ska vara med i EU. Men det där är ju en fråga som vi inte diskuterar idag överhuvudtaget. För mig är uppföljning och utvärdering två väldigt olika saker. Jag har jobbat inom skola och barnomsorg i ett ganska stort antal år. Och när vi pratade om uppföljning, att man kontinuerligt följde upp olika verksamheter, olika delar, så var det något helt annat än om vi gjorde en ordentlig utvärdering. Och det är det som man har beslutat om nu. Orsaken till de två veckorna var ju också att lagen varade i 3 år. Det var vi överens om från början, att det skulle vara en tillfällig lag. Den skulle vara tidsbegränsad, men den skulle vara i 3 år. Men för att inte regeringen bara skulle kunna ha den här till att löpa under 3 år utan krav eller press på utvärderingar eller uppföljningar, så hade vi sagt att det skulle vara en karensperiod. Det gjordes den proportionalitetsbedömningen som jag sa i mitt anförande och i replikerna också, att man vägde in EU-rätten. Var detta okej med EU-rätten att ha en lag som löpte i 3 år? Nej, man gjorde bedömningen. Man gjorde proportionalitetsbedömningen. Och nu har man sett att med de effekter man har fått, hur transportörerna har hanterat det, hur myndigheterna har hanterat det, så behöver vi inte karensveckorna. Och därför, i samråd med regeringen, så föreslår justitieutskottet på ett initiativ att vi tar bort dem. Tack för det. Kent Ekeroth, slutreplik. Varsågod. Fru talman, Helene Petersson sa att man inte bara ska låta lagen löpa och därför behöver man karenstiden. Det är fascinerande. Man bygger alltså in hål i lagstiftningen när man har infört en lag som man anser sig behöva. Man vill helst inte utnyttja det hela tiden. Det där blir ju rätt snurrigt. Inte låta den löpa. Men om man nu framför kritik eller tycker man ska inte ha det där, det blir en pågående diskussion med regeringen eller i media, vad nu kan man göra. Karenstiden räddar ju inte det. Det här bryter ju mot EU-rätten. Vad hade karenstiden med det att göra? Jag fick inga svar på det heller. Jag har fortfarande inte hört något bra argument varför just de här luckorna där folk bara ska kunna välja in i landet fritt
under 2 veckor skulle hjälpa vare sig uppföljning eller utvärdering, vilket ord man nu använder, EU-rätten eller bara låta lagen löpa. Det finns ingenting i karenstiden som som gör någon skillnad. Vad är den här karenstiden? Är det någon ventilationshål så att invandrarna som är i Tyskland som ska ha lite hopp om att kunna välla in i Sverige så här 20 000 på 2 veckor? Så det finns ingen rim och reson. Ni gjorde bort det. Ni hade så fel under så lång tid och ni målade in i så många hörn och nu har ni kommit ut det tack vare oss. Och det är jättebra. Vet du vad? Vi är jätteglada att så många ansluter sig. Men det var ett stort episkt misslyckande från regeringen. Där ingen har kunnat motivera det på ett bra sätt varför man ska ha den här karenstiden. Och jag tycker, ärligt talat, att denna debatten, som jag sa i mitt anförande, borde mana till någon form av reflektion för de partier som förespråkar den här hållningen. Inte minst regeringspartierna. Jag vet inte vad det var som låg bakom det. Förmodligen någon från Miljöpartiet som fick för sig någonting. Men det är inte desto mindre rätt humoristiskt hur allting utspelar sig i de olika turerna fram och tillbaka. Och sen de otroligt humoristiska försöken att ta sig ur den björnsax som man har satt sig. Tack. Tack. Fru talman, Mats Pertoft, han gav 2 anledningar till karenstiden. Båda lika konstiga. 1, så sa han att det var en tillfällig lag och därför behöver man en karenstid. När vi nu tar bort karenstiden så är det fortfarande en tillfällig lag. Så vad ändrar karenstiden? Och dessutom, om inte ni vill att regeringen bara ska citat och köra på, varför gav ni då 3 år? Varför gav ni inte de 6 månader då som M, KD och L föreslog? Om det nu var så himla viktigt. Det håller inte, det argumentet. Det andra argumentet du framförde för det är att en utvärdering, sa du. Och återigen, vad behövs karenstiden för en utvärdering? När ni nu tar bort karenstiden, eftersom karenstiden behövdes för en utvärdering, det var ett av anledningarna till att det infördes, sa du. Menar du då att regeringen inte kan utvärdera karenstiden nu i höst? Rimligen så borde de inte kunna göra det eftersom vi tar bort karenstiden som nu sa behövdes för en utvärdering. Kan du svara på de 2 frågorna? Tack. Tack för det. Mats Pertoft, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Ja. Jag ska försöka svara på Kent Ekeroths frågor så gott det går. Jag tycker jag har hört ett antal svar på hans frågor redan här i kammaren, så jag vet inte om det går att svara på dem så han förstår. Men jag ska göra mitt bästa. Och då handlar det här ju om det som min kollega Helene Pettersson tog upp flera gånger, nämligen proportionalitetsprincipen. Proportionalitetsprincipen också mellan riksdagen och regeringens makt och förhållande. Och att när lagen skrevs så var bedömningen ganska brett i beredningen att det behövs en paus som synliggjorde denna synliggjorde pausen mellan de 6 månaderna. Sen var det också som också ministern nämnde i utskottet, nämligen en utvärdering. Nu hittar vi andra former för detta och det är fortfarande en proportionalitet mellan riksdag och regering. Bland annat också i detta förslag som vi idag diskuterar. Där finns också en proportionalitet, nämligen ett samarbete. Vilket också är anledningen till varför vi nu gemensamt kan ta det här beslutet i kammaren. Och inte bara ett parti föreslår det, utan vi har en bred blocköverskridande majoritet bakom det här förslaget. Jag tror jag svarade på frågorna nu. Nej, jag förstår att Kent Ekeroth inte är nöjd med. Tack. Tack för det. Kent Ekeroth, Sverigedemokraterna, varsågod. Fru talman, alla som lyssnar på Mats Pertoft nu lyssnar på ett äkta politikersvar. Man försöker babbla bort det igen och gå in på någonting annat med proportionalitetsprincipen som han precis fick höra från sin kollega. Och sen så sa han något annat kul också. Nu hittas andra former för att göra den här utvärderingen. Men frågan vi kan inte svara på. Om karenstiden, snälla bara svara på den. Jag ska bara ställa en fråga nu för att göra det jätteenkelt. Om karenstiden behövdes för en utvärdering, vilket var vad Mats Pertoft sa i sitt anförande, och det går ju att spela upp igen för man har glömt bort det. Om karenstiden på 2 veckor behövs för en utvärdering och vi nu tar bort karenstiden, menar Mats Pertoft då att ingen utvärdering kan göras? Det borde ju vara det enda logiska slutsatsen av det Mats Pertoft själv sa. Och när nu lämnar över frågan för hans avslutande svar så kan jag nästan sätta pengar på att vi kommer få höra ett nytt politikersvar. Tack. Tack för det. Mats Pertoft, slutreplik. Varsågod.
Tack, fru talman. Ja, man kan filosofera om vad som är ett äkta politikers svar. Jag uppfattar ju Kent Ekeroths hela debattserie idag som ett rent politikersvammel. Från början till slut. Ideologiskt starkt präglat av en enda bild av verkligheten. SD har rätt, alla andra fel. Ja, vad vi försöker göra från regeringssidan, från den här breda partisamarbetet i utskottet är att lyssna på verkligheten. Lyssna på myndigheterna. Lyssna på, se hur löser vi detta problem som polis och migrationsverket har berättat för oss och meddelat oss. Och samtidigt hålla proportionaliteten mellan riksdag och regering ajour och få till en bra utvärdering. Det är att ta hand om verkligheten och inte ideologiskt blint köra sin linje utan att ta hänsyn till verkligheten alls, vilket jag uppfattar Kent Ekeroth har gjort ungefär 1,5 timme nu i kammaren. Tack. Jag ställer en fråga. Fru talman, Roger Haddad sa att de pekade på gränsstyren redan 17 december. Och det beror ju på att ni vill ha en 30-dagars period istället för en 6-månaders period. Så det är inte så konstigt att man inte vill ha 2 veckors uppehåll efter 4 veckor varje gång. Men ert förslag var ju värre. För att då skulle lagen försvinna om 13 dagar. Och jag undrar lite, om Liberalerna fick bestämma, skulle ni vilja ta bort lagen om 13 dagar? Då skulle jag och svenska folket gärna vilja höra det här och nu. Är ni fortfarande uppfattningen att lagen ska bort? Om ni ska få bestämma, ska den bort om 13 dagar? Det är en fråga. Nej, det var faktiskt den enda frågan. Så vi kör på den. Tack för det, Roger Haddad, varsågod. Ja, för att tala om det enkla och korta svaret är nej. Vi har krävt ett annat upplägg av den här lagstiftningen. Vi sa att vi röstar nej till den konstruktionen där man splittrade barnfamiljer som också låg i det här paketet. Det har vi röstat emot. Vi har sagt att vi vill ha uppvärdering, samhällsekonomisk uppföljning. Det har ju vi inte fått igenom. Vi vill ha 30 dagars beslut och den kan ju omprövas. Det finns ju ingen sluttid. Det är ju beroende på om det behövs. Men i avvaktan på det så krävde vi att regeringen skulle omarbeta ett förslag och komma tillbaka till riksdagen. Och det har ju uppenbarligen den här regeringen inte gjort. Så därför tycker vi att det här förslaget är helt korrekt. Tack för det, Kent Ekeroth. Varsågod. Tack. Samma reservation som ni hade med Moderaterna så skriver ni att det är på grund av de här långtgående möjligheterna som regeringen har och därför vinner att lagen ska upphöra 21 juni. Det var inte någon annan motivering som ni pekade på. Och sen så är det ju sant att ni är liberaler när det gäller invandringspolitik, så därför vill ni ha en liberalisering även om denna lagstiftningen, det här du pratar om, splitta barnfamiljer eller 30-dagars beslut eller säga upp lagen i första taget. De här samhällsekonomiska konsekvenserna av karenstiden, det är också rätt intressant. Centerpartiet sa att det kostar 3 miljoner om dagen. Det är ungefär vad 4 ensamkommande, så kallade ensamkommande, kostar årligen. Och vi fick in 35 000 förra året, då är det 21 miljarder. Om nu den här siffran på 3 miljoner om dagen stämmer så är det 1 miljard om året jämfört med 21 miljarder. Den samhällsekonomiska nyttan, det är om vi stänger gränsen för invandring helt och hållet. Då skulle vi, vad har vi nu? Fram till 2018 så har vi kostnaden för Migrationsverket bara på 173 miljarder. Och sånt. De har nu större budget än försvaret. Men de samhällsekonomiska konsekvenserna, den debatten dog mer eller mindre för inte så länge sedan, och till och med i det offentliga samtalet, att man tjänar inte på invandringen. Så att stänga gränserna till så att de inte kommer hit, det är ju ett stort, stort plus för Sverige såklart. Så att den frågan är kanske den jag är minst orolig för. Men det jag mest frågan över, det är ju den här inställningen att man ska ta bort lagen, sen så hävdar man att då vill man att regeringen skulle återkomma till den. Det är väldigt intressant sätt att göra saker och ting på. Ta bort lagen, hoppas att det kommer någonting bättre när man egentligen vill ha bort den, för att det är, som det står, för långtgående åtgärder, för långtgående befogenheter från regeringen. Och det är ganska fascinerande att Roger Haddad står här och låter arg mot regeringen när de själva egentligen har ett förslag som var mer liberalt än vad regeringen lag. Tack för det. Roger Haddad, slutreplik. Varsågod. Ja, även om det, fru talman, inte hör i sakfrågan, så är jag stolt över Sveriges migrationspolitik, och jag delar inte uppfattningen att det inte bidrar till vårt samhälle. Jag är själv boende i Västerås, och Västerås har utvecklats dramatiskt från 40-talet och fram tack vare invandringen, inte minst från Italien och Jugoslavien. Jag är stolt över det. Jag förstår inte varför Sverigedemokraterna och Kent Ekeroth låter så aggressiva och så negativa. Det är ju på grund av att vi råkar inta samma ståndpunkt som det här beslutet faktiskt kan fattas idag.
Det har inte funnits något parlamentariskt stöd för ett sådant förslag fram tills nu. Och den frågan, och varför det förhåller sig så, det måste du rimligen i första hand ställa till regeringspartierna. Tack. Tack för det. Då var det.